En gammal präst sa: tala till oss om religionen. Och han sa: har jag idag talat om något annat? Är inte religion alla gärningar och all eftertanke? Och det som är varken handling eller tanke utan ett under och en förundran som ständigt väcks i själen även då händerna hugger stenen eller sköter väven. Vem kan skilja sin tro från sina handlingar eller sin övertygelse från sitt värv? Vem kan breda ut tiden framför sig och säga: detta är för Gud och detta är för mig. Det här är för min själ och det där är för min kropp. Alla era stunder är vingar som svävar genom rymden från jag till jag. Den som bär sin moral som sina bästa kläder vore bättre naken. Ty vind och sol sargar i hans hud. Och den som låter moralen bestämma sitt uppförande sätter sin sångfågel i bur. Den friaste sången stiger inte upp bakom bommar och galler. Och den för vilken gudsdyrkan är ett fönster att öppna men också att stänga har ännu inte besökt sin själs hus, vars fönster sträcker sig från gryning till gryning. Det dagliga livet är ert tempel och er religion. När ni än inträder där, ta med er allt vad ni har. Ta med er plogen och städet, hammaren och lutan, de ting ni skapat av behov eller nöje. Ty i era drömmar kan ni inte stiga högre än i era bästa verk eller sjunka djupare än i era största misslyckanden. Ta också alla människor med er. Ty i er tillbedjan kan ni inte flyga högre än deras förhoppningar eller ödmjuka er djupare än deras förtvivlan. Vill ni lära känna Gud så går vägen ej genom att uttyda gåtor. Se er hellre omkring och ni får se honom leka med era barn. Blicka ut i rymden och ni får se honom vandra bland molnen, i blixten sträcka ut sina armar och med regnet stiga ner till jorden. Ni får se honom le i blommorna för att sedan höja sig och vaja i trädens grenar.